Nu ska du få lite tips på vad du kan tänka på när du kompar refrängen. För då ska vi gå över till att spela baktakt. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Tänk att du klappar till en poplåt. 1, 2, 3, 4. Här kommer ett ackord till. A7. Så ackordföljden blir D. B-moll. E-moll. Och A7. Första vändan. Och andra vändan likadant. Nej, andra vändan är faktiskt lite annorlunda. D. Och så kommer man till G. Och E-moll. Och A7. Det är tuffa tider. Förrän 1, 2, 3, 4. Allra det enklaste. Det är tuffa. Och det här är grundkompet. Men om man vill göra detta lite mer komplicerat, då lägger man till om tjacka, tja, om tjacka, tja. 1, 2 och 3, 4. 1, 2 och 3, 4. 1, 2 och 3, 4. Det är tuffa tider. Annars kan du gå tillbaka till 1, 2, 3, 4, 1, 2. Om du tycker det här är alldeles för komplicerat att byta komp, så kör samma komp som i versen. Och så spela till Per Gessle. Han behöver lite komp.